Som författare så behöver man ju skriva jämt. Man har ju en deadlines. Liksom. Eh, och då ska boken vara klar och då ska den gå i tryck. och så här. Men ibland känner man ju inte för att skriva. Att allting är, det, det är bara tråkigt. Allting hur, hur gör du då för att få igång kreativiteten? Hur, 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 hur kämpar du igenom det? där liksom? ja. Det är också en jättebra fråga. jag eh, alltså jag... tror att jag... Mitt problem är lite det omvända, att jag har så lätt att gå in i någon slags så här, nu ska jag producera, så att jag nästan glömmer bort att jag ska vara kreativ. Alltså så att jag får ofta jobba med att säga, nej nu måste du lämna skrivbordet, göra någonting helt annat, för det är då de riktigt bra idéerna kommer. Det är då man, liksom, som ofta jag, liksom kommer ur de här knutarna som jag kanske har kan ha suttit en hel förmiddag och försökt lösa någonting. Bara, Nej, jag får inte till det här. Och så går jag från skrivbordet. Går ut med hunden eller går och duschar eller vad som helst. Då, då kommer kreativiteten mm. slå den till liksom. Eller man löser någonting. Så att oftast ser det så att det kanske är så här 90% ändå som är det här tråkiga som du mm. säger. Man sitter där och nöter. Mm. Och sen kommer de här plötsliga. Ja ah, men så ska jag göra eller sådär. Så att ähm, Ja. Kan du sätta på en sån knapp på visa vis att nu måste jag gå ut och, gå och lösa det här problemet. Kan det funka så också? Eller? Nej, ofta så är det att jag lämnar för att jag blir irriterad. Typ så här, nu skiter jag det här, jag får inte till det. <laughs> och så gör jag något helt annat och då bara mm. kommer det istället. Ja. Så att lärdomen är väl liksom så att man kan inte, jag försöker inse det, att det går inte att vara produktiv. Som, som ett vanligt arbete, att man sätter sig och kör 8 -5 och allt ska liksom... Man kommer väldigt mycket framåt, Man får ur sig mycket. men det behöver inte alltid vara det bästa. Det bästa kanske kommer när man faktiskt säger. Nu struntar jag här. Nu går jag på bio. Eller nu gör jag Lite liksom. mm. är så är det för mig. Mm. Och Om du kör fast, då? Om du, om, du är liksom, eh, om du är mitt i ett arbete och kör fast och tänker mm. nu, nu, nu finns det inga vägar framåt. Eh, liksom, eh, nu, nu får jag överge det här. Mm. Liksom. Eh, för Det är en sak att få igång kreativiteten. om att ja, Det här löser, problemet, löser jag, för jag vet hur det ska gå sen. Men om, om du kör fast riktigt, vad mm. händer det? Det kanske inte händer? det. Jo, det händer nog så såtillvida att jag... Så att jag för tvivlar gör jag jättemycket hela tiden mm. och ibland tar tvivlet över. Så har det varit i vissa processer då man bara så här, “nej, det här, det här blir så dåligt, det här, kommer, det här kommer inte bli bra”. Och då är det nog lite såhär bryta ihop och komma igen, tror jag. Att jag är knäckt ett tag och sen bara “nej, nu måste jag in i det här igen”. Och så biter man ihop och kör och, mm. och någonstans så lossnar det eh, till slut. Så ja. att jag, har, jag har nog aldrig hamnat i läget att här, jag har släppt det helt och hållet. Ja. utan jag har släppt det kanske några dagar eller så. Mm. Mm. Du har en tro att det kommer gå framåt. Du har den tilliten ändå till dig själv att det kommer, det kommer lossna. Liksom. Ja, jag vet inte om det, är, om det är att jag har tilliten till mig själv eller om det är att jag vet att det väntar en förläggare på ett manus. Så att jag måste liksom. Mm. Mm. Hade jag inte haft det, då kanske jag hade gett upp. Det vet mm. jag inte. Mm. För så var det ju liksom innan jag... Innan jag debuterade... men Jag har skrivit jättemycket som jag aldrig har skickat in mm. någonstans. Och, så, och Då kan det mm. vara så att man kanske har kommit 150 sidor eh, och där har det blivit så trökt och så mycket tvivel så att då har jag gett upp. Mm. Liksom. Mm. Men när man vet att någon sitter och väntar på det man håller på med då är, blir det ju annat. Då mm. måste man på något sätt ro i Ja, precis. <laughs> precis. I land. Ja, precis. För du, har, du har ju ett förlag, du har en agentur. Kan de hjälpa dig om du kör fast? Ja, absolut. Det kan mm. de. Eh, nu har jag inte... Jag vet inte om det är någon slags stolthet som har gjort att jag inte har liksom bett om hjälp. så, um, Men det kan de absolut göra, ja, och det säger de ju hela tiden. också att mm. Hör av dig om det känns tungt. eller så, Men nej, jag har inte gjort det. <laughs> ja, precis, precis. ja, Då tänkte jag... Vi kommer till det här med vad är en idé liksom? Du planerar en roman, eller du kanske har massa idéer. Hur vet du om en idé är bra? Är liksom? det det här spåret jag ska gå på? Ja. Ah. Vete tusan. Alltså, för mig startar det oftast idéerna med en karaktär. En karaktär som har ett problem eller ett, något som den går och grubbla. Alltså Den är i en livssituation. Så, så börjar ofta idéerna för mig. Ehm, och Sen så blir det oftast så att den karaktären på något sätt står i centrum och sen har jag en massa andra idéer som, som liksom kommer runt den där. Ehm, så Jag kommer nog aldrig till ett läge där jag bara säger yes, det här är den fullständiga idén. Jag tror inte det. Utan då, då börjar jag liksom snickra utifrån den där huvudpersonen och få till ett synopsis. För det är jag alltid. Jag skriver alltid ett liksom synopsis där hela, hela berättelsen är liksom klar i grova drag innan jag sätter igång och skriver. Mm. Så att, Ja. Och då skriver du en synopsis bara för dig själv? Då. Det är ingen, ingen, för någon annan skulle det vara obegripligt, men för dig är det begripligt? Ja eller, eller nej, jag skriver faktiskt liksom ett synopsis som man faktiskt kan... Alltså jag bollar ju det sen med min förläggare mm. innan vi sätter igång. Eller innan jag sätter igång. att säga, ja, men Vad tror du om det här? Mm. Ehm. Så att, nej, jag, jag skriver liksom en grov skiss på hela berättelsen innan, liksom. Mm. Så att det börjar med karaktären då? Ja, det ja gör det det alltid, ja. av någon konstig anledning, vet inte. Ja, och äm, ja, det, det är ju väldigt spännande alltså, så att för dig är det inte så här att att du börjar med idén eller nu ska jag skriva om ett tema eller så där? Nej, hittills har det varit liksom karaktären, alltså den här personlighetstypen. Om man tar Tommy Rose till exempel, då, som, som eh, kanske en del känner till. Där började liksom idén med att jag började fundera vad händer med de här personerna som var jättepopulära på högstadiet mm. och gymnasiet? Mm. Eh, men att det var liksom deras storhetstid. Mm. Vad händer med dem när de är 50 och liksom ingenting går deras väg längre? Mm. Eh, där var liksom grundidén. Mm. Eh, och det är ju egentligen bara en, en, en person och en, en situation men det är ju inte en, en hel romanidé. Egentligen. Nej, det. Men sen la, la du någonting på den här Tommy Rose då, som är som är gammal eh, hårdrocksstjärna, eh, eh, varit förband till Europe ja. <laughs> och så där. Eh, vad var det du la på honom? Vad började Tommy Rose som, och vad, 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 vad det du la på honom? Okay. Ja, men det var ju lite det här liksom att, att, ha, att ha allting tidigt i livet. och, och så Sen tänkte jag att, att rösten har han ju ändå kvar liksom. mm, men, men vad kan han göra av den idag? Mm. Eh, och så sen var det att Jag, jag ville ju ha det här utspelat i, i en bruksort, och fabriken fanns ju med. Eh, och sen så den här operasångerskan som också blir liksom lite sparringpartner vad man ska säga till Tommy... Hon, eh, där kom ju liksom också lite samma idé. Om Man har haft en stor karriär, varit en stor mm. stjärna men sen kanske man ändå får återvända till sitt, sitt barndomshem. Varandras motsatser, nästan. Ja, lite, men lite så. Lite så, så. Ja, ja. så fick de mötas. Ja. Det som är intressant med Tommy Rose är ju också att han är ju lite knäpp. Men Man, man känner igen den där gymnasiepolan man hade. Eller liksom mm, Den där mm. högstadiepolan man hade, där. Mm. som var lite så där. Um, och känner du inte igen dig, då var det du. Men Man kan känna igen sig. Men, men, um, man tycker om honom, man vill följa honom. Och, och, hur tänkte du där? Det är, ju gans, är, det ganska, det är väl ganska viktigt att man, att man vill tycka om honom? ändå? Att mm. Han har några svagheter. Så hur, hur funderade du där? Nej men det är nog att nog jag, jag tycker alltid om alla mina karaktärer. Även mm. om de är liksom skitjobbiga, så, så vet jag varför de är jobbiga. Mm. Alltså jag menar Gunnel är ju ganska jobbig och ganska divig och hemsk på många sätt. Men jag vet ju varför hon är det, vad hon mm. har för barndom och vad hon mm. har gått igenom och igenom vilken liksom mm. revanschlusta som hon mm. har liksom drivit henne i alla år. Ja. Så att jag tror att Det är lite så att det där kanske smittar av sig när jag skriver sen att jag tycker så himla mycket om allihopa. Mm. Jag har ju aldrig tror jag, hittills skrivit om någon som jag inte tycker om. Liksom. Mm. Så det det. kanske är det. Ja, just det. men Vi kan väl spoila lite. Men att eh, Det händer ju ganska tidigt i romanen eh, Tommy Ros romanen att eh, hans fru eh, vill skiljas. Då, mm. och, eh, det, och Han förstår det inte, liksom, för de har det ju så himla bra. Mm. och Det gör ju att jag som läsare, det spelar ingen roll hur lurkig han är. <laughs> liksom. Jag tycker ju synd om honom. Ja, liksom. ja. men tror att, Tror, är det viktigt att man tycker lite synd om huvudpersonen, vad tror, vad tror du där? för nu har ju skrivit en till uppföljare mm. till den här också mm. ja kan, jag dras ju åtminstone och, och, liksom mm. till sådana karaktärer att mm. det finns någonting som man sympatiserar med eller man mm. känner med dem ja. liksom. och det är väl kanske att så är ju vi människor allihopa, det finns ju ingen som inte har någonting som det är lite, alltså alla har väl gått igenom jobbiga saker mm. eller sådär så att jag tänker att den här genomlyckliga, kompletta människan finns ju inte. Liksom. Nej. Så det är kanske det kanske också. Att är Alla måste ha lite skav på något sätt mm. i sig. Alltså, det är många som kan skriva 30, 40, 50 sidor och skriva jäkligt bra. En bra roman. Men sen, en roman ska ju liksom hålla hela vägen. Det måste ju finnas någonting som gör att läsaren fortsätter läsa. Liksom. Att, hur, hur jobbar du för att liksom, den ska hålla hela vägen? Tänker du i liksom eller hur tänker du det här med att det ska, liksom, energin ska bölja? Och mm. Vändpunkter och sådana saker. Ja, men jag tänker nog ut liksom, de stora liksom, vändpunkterna och sådär, i någon slags dramaturgisk modell lite grann. när jag skriver synopsis. att mm. Jag tänker att de, de här sakerna ska hända längs vägen. Mm. Och sen så blir det ganska mycket nedstyckat till att ja men här är scenen, då ska ju han avslöja det här och hon ska göra det här. Typ. Alltså, jag, liksom, jag tänker lite scenvis. Så. Ja, det, det låter ju där som att du har en vändpunkt? Ja. Den här, att du ja. siktar mot en del vändpunkter? Då, så är det. Eller? Ja, mm. absolut. Men sen det här att, att det finns ett driv, det kommer nog också ganska mycket i redigeringen. För där kan jag liksom märka att men Här gick det lite långsamt. Mm. Det här skulle man kunna ta bort helt och hållet. Ja, Eller här, ja. skulle man behöva lägga till. här behöver man djupa lite grann för att det känns för ytligt fast mm. det är en sån stor grej. Alltså att jag mm. i efterhand jobbar mycket med texten så. Mm. Um, ja. ja just det. Men du, du har ändå energin och för att det ska hålla ihop så är det efterarbetet. Men så har du vissa vändpunkter. Här ska det hända. Mm. Så här. Ja. Kan man, hur många vändpunkter har du? Hur många sådana där skulle du säga att, Oh, oh, här borta händer det! Liksom. Mm. Wow. Här, mm. bara, vad kul det ska bli när jag kommer hit! Eller? Nej, jag, nej, så tänker nej, jag så inte. Så tänker jag. Nej, utan det är oftast liksom, ja, början i den här situationen, slutet, då ska det sluta så här. Och sen så vet jag liksom några större ja. händelser som kommer att betyda något. Liksom. Ja. Men jag är inte tydligare än så. Nej, just det och Processen under skrivandets gång, då, kan det dyka upp vändpunkter? Hur, hur öppen är du, för du skriver synopsis mm, först, mm. hur öppen är det för liksom att det händer grejer medan du skriver? Mm. Jo, men det är väldigt öppen för och kan mm. bli väldigt förvånad. Faktiskt, mm. för att Det kan mm. verkligen dyka upp nya karaktärer till och med som kommer in. Att liksom, som I Tommy Charbel, hans bästa kompis, hade jag liksom inte tänkt ut riktigt i förväg. Utan Jag kände ganska snart att han måste ha en, en nära vän. Mm. Liksom. Mm. Så att han var faktiskt inte inplanerad från början och fick sen en sån viktig... Han är superviktig! Ja, han är alltså. jätteviktig. Oh. Ja. Ja, så att, han är lite av hjälparen där. Ja, liksom. ja, Hjälpare, mentor på något ja. vis. Där, ja, det, det märkte jag inte för när jag kom ja. in i det, att han, han behövs. Liksom. Ja, just det. Just det. Så, att, så kan det verkligen vara, att jag, att jag är öppen för såna... Så. idéer eller vad man ska säga längs vägen. Hur, hur mycket, alltså nu skriver du synopsis men, men ska säga att när du, du har skisser för vissa scener mm. framöver. Mm. Hur många scener som detaljplanerar du framåt? Oj, vad svårt. Det, nog, det varierar nog lite. Jag har gått ifrån att vara, ha, ha ganska grov skiss till att tänka med kommande böcker att ja, men nu, ska jag, nu ska jag tänka ut så här mycket innan men sen har det i alla fall inte blivit så, så det varierar lite mm. hur, hur mycket. Men kanske ändå 10-15 att jag vet. Mm.